看过呀。
att ta emot sina silvermedaljer. Svenska mästarna.
Vi är svenska mästarna.
Yeah!
kulturvårdsbroms. Verkligen hoppa nu, vi vill se. Vi älskar Roger! Vi älskar Roger! Vi älskar Roger! Jag vill komma ut igen. Sveriges baksida. Jag ska stanna kvar hela kvällen. Eller hela helgen. Ja. Globen, hallå! Globen, hallå! Globen, hallå!